Idag träffar vi Carl Thedéen som är VD för Transmode och som precis har kommit med sin första rapport som börsnoterat bolag, halvårsrapporten. Ja, Carl, du brukar benämna Transmode som Sveriges näst största telekombolag. Är ni det? Ja, det är vår bedömning att vi är. Det största är ju då Ericsson och vi kommer därefter. Och vi har använt det här i vår marknadsföring lite grann mot investerare och en del kunder. Och det är någonting som sätter sig fast. Och vi är självklart jättestolta att vi har den positionen. Vi växer starkt och vi jobbar på traditionella hårdvaruområden och visar att det går att göra bra pengar på det. Så att, vi hoppas kunna behålla den positionen. Och så får vi se om någon kan utmana nummer ett. Men det är väl då kanske vara lite väl kaxig. Carl, du kan väl börja med att beskriva verksamheten. Vad är det ni gör egentligen? Ja, Transmode, vi jobbar med att öka kapaciteten i existerande fiberkablar. Och fiberkablar ägs typiskt av teleoperatörer och kabel-tv-operatörer. Och det är våra kunder. Vi har ungefär 300 kunder över hela världen. Och vi säljer till kunder i 30 länder. Och vår utrustning används då av våra kunder för att öka kapaciteten. För att de ska kunna leverera bandbredd till applikationer som cloud computing, mobilt internet och andra typer av tjänster. Hur stora är ni i ett globalt perspektiv och finns det några kända konkurrenter som man vet vilken marknad ni verkar på? Alltså, i Europa så är vi nummer 5 på vår marknad och i världen ungefär nummer 10. Och de stora konkurrenterna, de största i det här, det är franska, amerikanska Alcatel-Lucent, kinesiska Huawei och amerikanska Ciena Nortel. De är de som är störst inom vårt segment av marknaden. Och ni siktar ju på att växa mer än marknaden här. Det betyder att ni ska ta marknadsandel av vad är det som gör att ni ska kunna göra det? Vad är era främsta fördelar egentligen? Alltså, vårt sätt att jobba med marknadsandel, att ta marknadsandel, det är att utveckla innovativa och högkvalitativa produkter. Och sen också fokusera väldigt mycket på att hitta rätt kunder och expandera internationellt. Och det har vi också gjort under de senaste åren där vi har breddat vår verksamhet från att vara väldigt nordeuropeisk till att också nu sälja ganska stora kvantiteter in i den amerikanska marknaden, större delar av Europa och även i Asien. Okay. Så att det är ett sätt att växa på. Och sen också att man väljer ut en kundgrupp väldigt tydligt. Det har vi gjort, så vi jobbar mycket med de här alternativa och kabel-tv-operatörerna, vilket är kunder som inte de stora jobbar med på samma sätt. Okay. Vilka tycker du är höjdpunkterna under andra kvartalet? Höjdpunkten under det här kvartalet, det är ju nummer ett, är att vi fortsätter vår tillväxtkurva. Vi växer 16% i lokal valuta och om vi tar bort valuteffekter så växer vi 26%. Så det är väldigt stark tillväxt i kvartalet. Fortsatt följer på stark tillväxt i Q1. Nästa del i rörelseresultatet är ju bruttomarginalen som vi har vänt och ökat med 6 procentenheter jämfört med kvartal 1 i år. Så att vi är nu uppe på nästan 53%. Och där har vi varit förut i bolagshistoria, så att det är inget onormalt. Och det beror på en bra kund- och produktmix. Vi har haft något bättre valutasituation det här kvartalet jämfört med förra. Vi har också haft fortsatta kostnadssänkningar på produkten. Vi jobbar ju väldigt mycket med att sänka produktkostnaderna, tillverkningskostnaderna. Och vi har haft lite högre nivå av försäljning av support- och servicetjänster till våra kunder. Och allt det här sammantaget så har vi fått en väldigt stark bruttomarginal i kvartalet. Och rörelsemarginalen, vad har du att säga om den? Rörelsemarginalen är ju på 17% och den är också väldigt stark i kvartalet. Och det beror ju på att vi har en stark tillväxt och vi har en stark bruttomarginal. Och vi har också fortsatt att investera i framförallt nyanställningar både kvartal 1 och kvartal 2. Men trots det så visar vi ju en väldigt starkt rörelseresultat. Mm. Och det finns ingen anledning att tro att det inte ska bli så i framtiden också, eller hur? Nej, vi har ju en plan som vi exekverar på både för att nå tillväxt, vilket innebär att produktutveckla och ha försäljningsresurser som vi expenderar. Och att sen hela tiden jobba med att vi fokuserar på vissa kunder och vissa kundsegment och vissa marknader. Mm. Där vi ser att vi har en bra match med kundernas krav och då kan vi också få hälsosamma bruttomarginaler och då får man bra rörelsemarginaler. Mm. Så att det är en väldigt fokuserad strategi som gör att vi levererar väldigt starka resultat. Mm. Du har stora ambitioner i USA. Hur ser det ut där framöver? USA hade vi en... På första halvåret har vi i princip i nivå med förra året i lokal valuta, alltså i US-dollar. Vi är något ner i svenska kronor. Så vi har haft framförallt en lite svag start i USA under kvartal 1. Vi ser en stark återhämtning och mycket aktivitet. Vi har signat 3 nya kunder i USA under kvartalet som har varit. Mm. Så att jag känner mig väldigt tillfreds med att vi kommer nå en tillväxt
under andra halvåret och därmed en tillväxt på året på den amerikanska marknaden. Och utsikterna för 2011 här, du säger att USA kommer växa. Vad är det som ska driva tillväxten på andra områden och kanske även i USA? Vad är det som gör att Transmoda är ett tillväxtbolag? Vi jobbar väldigt mycket med vår produktutveckling. Vi har anställt folk inom produktutveckling under kvartalet, under första halvåret. Här. Så vi jobbar mycket med att satsa mer på produktutveckling. Och en produkt som vi har lanserat är som vi kallar för videodistribution av HDTV som vi nu har redan sålt in till en stor europeisk kabel-tv-operatör. Det är ett exempel på applikationer. Mm. Allting runt att transportera mobildata från basstationerna med hjälp av fiber är också en ökande efterfrågan från våra kunder att kunna lösa dem. Så det finns ett antal applikationer och produkter som vi lanserar som kommer att driva det här. Men sen är det en stark efterfrågan i marknaden. Internet växer med 34%. Mm. Det finns en stark underliggande kraft för att våra kunder måste öka kapaciteten i de här fibernäten. Ja. Det är på den vågen vi rider. Och det kommer ni kunna göra och tjäna pengar också. Ni har ett rörelsemarginal på 12% över en konjunkturcykel. Och det är någonting som har hänt under kvartalet som gör att det finns anledning att justera det något ändra hållet? Nej, utan vår utsikt för året, är att vi har ett mål som vi har satt upp även i prospekten när vi gick till börsen. Det är att vi ska växa snabbare än marknaden och att vi ska ha ett rörelseresultat överstigande 12% över en konjunkturcykel. Just det. Och de målen ligger fast och jag är också väldigt trygg att vi kommer möta de målen för 2011. Mm. Och det är de utsikter vi ger i kvartalsrapporten. Just det. Och det är din, du har varit börs-vd nu 2 månader här. Hur känns det att tillhöra en sån rar skara? Jo, men det har väl ni kanske inte riktigt känt hur du tillhör skaran än. Men det som har varit skönt är att det har varit en ganska intensiv process att ta ett bolag till börsen. Så att nu har jag haft mycket mer tid att jobba med teamet här. Jag har varit och besökt kunder i USA bland annat förra veckan. Så att man får ju mer tid faktiskt över att jobba med verksamheten. Mm. Samtidigt som det är självklart spännande också att få gå ut och berätta om verksamheten så här vid ett kvartal. Så att än så länge så har det varit en kul tid. Tror du att en börsnotering är positivt för verksamheten på sikt och i så fall hur? Ja, jag märker det när jag åker runt och träffar kunder. Till exempel om vi tar Amerika där vi är relativt okända fortfarande. Mm. Så är det klart att de bara kan gå in och få all information så öppet och transparent som man är som börsbolag. Det ger ju en helt annan trovärdighet i vad vi är för typ av leverantör. Mm. Även fast vi inte är välkända för dem än så länge. Mm. Så att det har jag sett tydliga positiva exempel på det. Tack så mycket Carl för en trevlig process. Tack.